Den kramgoa björnen Nalle Puh tycker alla om, både unga och gamla. Han är en uppstoppad björn och han är som gjord för att barn ska krama och tycka om honom. Det var i kortfilmen Nalle Puh och honungsträdet som Nalle Puh och hans vänner för första gången framträdde som tecknade figurer. Men redan 1924 hade figurerna skapats av den engelska författaren A.A. Milne. Han hade en son som hette Christopher Robin och som lekte med en leksaksbjörn i ett träd. Och det var det som gav författaren uppslaget till Sjumilaskogen och alla figurer som bodde där. Alla älskar berättelsen om Nalle Puh. Och 1966 fick vi träffa en Nalle Puh som rörde sig och kunde tala. Walt Disney och hans tecknare använde sig av stilen i böckerna men lade till rörelser och färg i en serie kortfilmer. Berättelsen Nalle Puh och den stormiga dagen fick till och med ett pris för bästa tecknade kortfilm. I varje berättelse råkar Puh och hans vänner ut för något. Den här gången drar en stor storm in över Sjumilaskogen. Barn kan förstå Nalle Puh och hans vänner därför att de känner igen sig i dem. Världen kan vara skrämmande ibland, säger Puh och Nasse. Det är lätt att elda upp sig, som tiger gör. Och alla är vi ledsna ibland, precis som vi gör. Disney har skildrat berättelsen om Nalle Puh i tecknade filmer och i en prisbelönt serie som heter Nya äventyr med Nalle Puh, hjälten från Sjumilaskogen. Varje film innehåller sånt som barn tycker om. En berättelse om hur figurerna löser ett problem och lär sig något av det. Filmerna kan ses över hela världen på tv och video. Idag är Nalle Puh en av de populäraste figurerna. Näst efter självaste Musse Pigg.